Vart är de? En är på gul, de andra är i maskinen. Jag knockar en och taggar den andra i det andra. Nu pushar vi dem hårt. Ja, vilket, höger eller vänster? De båda höger. Två. Det är närmast dig han knockade. Jag springer utanför. Jag går upp med nu. Är någon som kommer in då så att vi kan... Ja, jag är med. Inte en jävel här, jag står själv inne i huset. Jag är med. Knockan till. Snyggt. Vad fan är min kille då? Akta, det är en här inne också. Någonstans. You fucking pre-fire and hack, motherfucker! Yeah, I got you live. You're a hacker. Caught fucking hacker. We knew you. I'm reporting you. He didn't even know I was up here. Are you suppressor? I saw you close the door. What the fuck are you talking about? We were just looking for you. Sluta prata med honom. Jag har ju knockat en till kill. Ja, de är i andra huset. Jag hoppar. Vart? De är i huset bredvid, nu går jag in. Now he's... Vänta, pappa, backa! En är knockad, men det är två där. Jag drar upp en granat. Jaha. Ja, eller så gör vi det. Så. How do you get in the room? Det var jag var när jag hoppade. Yeah, y'all being tracked, babies. Y'all being tracked. Y'all dead fuckers. Yeah, I'm gonna save this replay.